Ja. Hej, jag heter Malin. Jag ringer från skolkjouren. Är det Malin från skolkjouren? Jag ringer från skolkjouren. Malin heter jag. Ja, jag ringer från Dals. Vi på skolkjouren, vi försöker stödja elever som inte trivs i skolan och skolkar. Vi har fått tips om att du är en sån elev. Att jag skolkar? Det är helt anonymt. Jag finns här för dig. Jag skolkar inte.